we have to make everybody understand that this is a global problem. It is a reality. Others are there, they don't know what it really means. Jag tycker vi vet tillräckligt mycket att vi borde bry oss mycket mer. Everybody wants to be developed. I want to drive a nice car. You want to have air conditioning in your house. Jag heter Emil Westman. Och jag heter Jonas Einer. Vi funderar mycket kring det här med global uppvärmning. Det är en fråga som är i centrum i många sammanhang i dagens samhälle. Vi får rekommendationer från olika håll att vi ska bete oss på ett speciellt sätt. Vi ska köra mindre bil, vi ska handla ekologiskt och vara allmänt gröna helt enkelt. Men hur många av oss följer de här rekommendationerna? Och även om vi gör det, räcker det för att stoppa en global uppvärmning? Den uppfattningen vi har är att vi i Sverige och västvärlden vet tillräckligt mycket för att kunna göra någon skillnad. Men vi är inte beredda att ändra vårt beteende i den utsträckning som det skulle behövas. Och jämför vi med det med ett land, till exempel Afrika, som redan är utsatt för ett hårt klimat. De kommer förmodligen att drabbas mycket hårdare av den globala uppvärmningen, samtidigt som de inte bidrar till den globala uppvärmningen i samma utsträckning som vi i väst. Så det vi vill försöka få fram genom den här filmen är en bild som visar på att vi i väst vet mest om den globala uppvärmningen. Vi påverkar den mest, men utsätts minst för dess effekter. Samtidigt som ett fattigt land i till exempel Afrika vet minst om den, påverkar globala uppvärmningen minst, men kommer drabbas hårdast. Så det är den här snedvridna bilden som vi vill visa på och som vi ska försöka bevisa. Till att börja med ska vi prata med någon som vet lite mer om det här problemet. So of course I miss you and I miss you back. But I also felt this way when I was still with you. Vi är nu här utanför Umeå universitet där vi ska intervjua professor Christian Bigler. Så jobbar på institutionen för ekologi, miljö och geovetenskap. Hej, hallå. Jonas Einer. Christian Bigler heter jag. Trevligt. Hej. Det snackas mycket om idag om global uppvärmning, huruvida den finns eller om det bara är en konspiration. Vad skulle du säga? Finns global uppvärmning och i så fall, vad innebär den? Ja, jag tror vi kan säga att det finns global uppvärmning. Och de data vi har är egentligen att vi kan titta på uppmätt temperaturvärden från hela världen. Och där ser vi att temperatur har ökat de senaste decennier och ökat väldigt kraftigt jämfört med tidigare perioder. Orsakerna är ju lite mer omdiskuterade. Även om man kan väl säga idag forskarvärlden är ganska ensa att det är framförallt de mänskliga, alltså mänskligt aktivitet som har påverkat
klimatet mest. Det finns naturliga faktorer som är viktigt. Solaktivitet, vulkanaktivitet och också till exempel vattenånga, halten av vattenånga som förändras i atmosfären och så vidare. Men ökning av växthusgaser anses nu vara egentligen den här största bidragande orsak till temperaturökningen. Vilka är det som bidrar störst till de här utsläppen skulle du säga? Ja, om man tittar på en enskild nation är det ju just nu faktiskt så att Kina släpper ut mest som land. Men det är inte riktigt bra att jämföra på det sättet, för länder är väldigt olika stora. Så egentligen ska vi titta på vem släpper ut mest per person. Och då är det solklart att det är västvärlden och inte minst USA och till exempel Kanada och Australien som har största utsläpp per capita, alltså per person. Vart kommer slå hårdast den globala uppvärmningen? Vilka kommer drabbas mest? Ja, det finns ju väldigt många olika aspekter där, och där tror jag också problemet är, det är ju inte bara klimatet, vi pratar också väldigt mycket om egentligen tillgångar på annat sätt, alltså hur kan man klara en klimatförändring, hur klarar man av ekonomin att egentligen anpassa sig till ett nytt klimat. Men det är klart, om vi just jämför nu Sverige med vissa länder i Centralafrika, kan man nog förvänta sig att effekterna där blir tydligt svårare för samhället än här. Om du skulle få bestämma och hitta en rimlig lösning på det här problemet, vad skulle du göra för att, om du fick bestämma? Om man fick bestämma, alltså jag tror vi måste se två olika aspekter. Jag som forskare måste egentligen säga att jag tycker vi vet tillräckligt mycket, att vi borde bry oss mycket mer om en anpassning till klimat och klimatförändringar. Men det är ju sen upp till politiken, och det är inte minst ett globalt problem, även om Sverige skulle vara jättebra och duktigt på att anpassa sig och minska utsläpp, så är vi inte den enda orsaken. Det är ju, måste det globala samhället ta ansvar. Och jag tror det enda som långsiktigt kommer att hjälpa är att vi måste minska våra utsläpp, och där måste vi också minska våra behov av energi. Vi måste minska våra behov av jordbruksytor också per person, att vi helt enkelt konsumerar mindre. Forskare vet alltså tillräckligt mycket för att kunna säga med säkerhet att en global uppvärmning finns och råder idag. Och dessutom att det är vi i väst som är den största bidragande orsaken till det. Vad som skulle vara intressant nu är att veta vad vi vanliga svenskar som inte har samma tillgång till teknisk data och som inte forskar inom området vet om det här. För att få en slags generell överblickande bild av hur långt ifrån sanningen som Christian berättade vi ligger i vårt vetande, har vi tänkt att ställa ungefär samma frågor som vi ställde honom till lite vanliga svenskar och se vad vi får för svar. Vad vet du om global uppvärmning? Ja, jag vet väl det jag har sett på tv, det jag har hört i radio naturligtvis och läst, och det är väl en hel del. En hel del, och ändå för lite, men det ser inte bra ut helt enkelt. Att det är ett stort problem och att det växer för varje dag. Det blir varmare i världen. Jag vet att det är någonting som diskuteras. Alltså, man har ju vetat om ganska länge att växthuseffekten medför global uppvärmning. Ja, jag vet väl att det är växthuseffekter och det är utsläpp och sånt som påverkar det. Ja, det är ett stort problem i världen. Ja, jag vet att vi människor alla på jorden måste ta ett ansvar för att försöka förhindra att det försämras. Jag tror inte det går att eliminera den, men vi kan åtminstone ta, var och en ta ansvar för att minska ner utsläpp som gör att det försämras situationen. Vilka tror du är det som står för de största utsläppen och orsakar den allra mest? Industrin och bilarna. Jag skulle vilja säga västländerna, alltså amerikanerna eller europeerna, alltså framstående. Ja, det är Amerika och det är Kina, men också jag och du och andra som rår för det här. Det är nog i-länderna. USA och Kina och Sverige står för ganska mycket också. Ja, det är västvärlden. Vi har väl mest smuts att bidra med. Om jag har fattat rätt så är det väl USA och Kina är väl de två stora utsläppsländerna. Men per capita så ligger västvärlden långt före Kina till exempel. Det är vi som
påverkar mest, skulle jag väl tro, med våra bilar och våra levnadsvanor. Den rikare delen av världen. Vi i västvärlden. Ja. Vilka tror du kommer drabbas värst av den globala uppvärmningen i världen? Ja, det tror jag är människor i utvecklingsländer och där man kommer drabbas av översvämningar och elände. Ja, det är väl de i Afrika. Det är väl fattiga länder, tror jag. Det är de som kommer drabbas värst. De fattiga u-länderna. De fattigaste länderna kommer drabbas hårdast. De här fattiga länderna där regnskogen och allting är tagit bort och översvämningar kommer att bli. Det har vi sett resultat redan nu. Tredje världen, u-länderna? Ja, det är de fattiga delarna i världen, ska jag tänka mig. Ja, det är väl de fattiga länderna, antar jag. Det här fenomenet global uppvärmning är ingenting som är främmande för oss här i västvärlden. Alla för inte för de flesta här i Sverige. Även om vi inte vet i detalj vad det är som påverkar och hur det rent biologiskt sett ser ut, så har vi en rätt bra bild generellt sett över vilka det är som påverkar den, vilka det är som kommer drabbas och varför det sker. För att kunna se på det här problemet ur en mer objektiv synvinkel och för att kunna ta reda på om det är så som vi tror att det är, att det är länder som kommer drabbas hårdast vet minst om det här problemet, så blir nästa steg att åka till ett land vars kultur inte alls liknar den västerländska och där en temperaturskillnad skulle få betydligt mer förödande konsekvenser än vad det får här. Gambia, Afrikas minsta land, med en befolkning på cirka 1,6 miljoner. Man får känslan när man går på dessa gator att global uppvärmning inte är det mest aktuella problemet. När man tampas med problem som svält, fattigdom och arbetslöshet. Var fjärde människa i Gambia är arbetslös. Mindre än 40% är läs- och skrivkunniga. Och man har en medellivslängd på endast 56 år. Det finns en hel del organisationer som tar hand om problem kring miljön. Men många i Gambia är helt ovetande om dessa. En studie visar att endast 30% känner till en av Gambias största organisationer, GEAP. Gambias Environmental Action Plan. Det är väldigt oroande fakta eftersom global uppvärmning kommer få effekter som påverkar de andra problemen som man redan har i mycket stor utsträckning. Så global uppvärmning borde verkligen hamna i fokus mycket mer.
about environment. Environment? Do you know anything about the global warming? I don't know the word properly, you know. Have you ever heard of something called global warming? Global warming? No. What can we explain the cause of global warming? Well, it's making the earth warmer. Ñun bu féké né ñun Sénégal yi su féké né taw bi warna waccu sa mom am waccu dal ba ni mu wara ñëwé boba ñëwewu ni ñun suñu dañi ñun dañi sak ay sarax ñun dañi xam ni ñun dañu am ño xamné dal dañu nekku ci lu neex ñi ngi nekk ci lu ko neexul dal toujours ñun dañi xalaat né loolu rek ñun loolu lañi xam né motax taw bi du ñëwé nu mu wara ñëwé ñun suñ ko défé taw bi day day ñëw wa dafa ñëw ñun baré wa lool la I don't know nothing about global warming now I don't know nothing about the global warming. Oh, really, for me, you know, I don't know much about global warming, but, you know, I normally hear it in news and, you know, in the papers. That's only I know about global warming. I'm not very sure, actually, yeah, what affected negatively right now. Yeah. What would happen if it gets warmer here in Gambia, for example? Who do you think, what would you do? Anyway, when it get if it should get warmer in Gambia here, it will affect most of us because people like me, I'm kind of afraid of the heat. Wa mo nga def ya xay way ma ñentu ma ba tay tam limi tax lifna ma ko ma ci dara na suma genn du bari nonu. Eftersom vi har blivit avrådda från att filma och vistas allt för mycket i de allra fattigaste delarna av Gambia så är det svårt att få med deras synvinkel och deras idéer kring det här problemet. Men eftersom procenten analfabetism är väldigt hög och eftersom många barn inte har någon chans att gå i skola där så kan man inte anta annat än att de inte vet så mycket om problemet, precis som de intervjuer vi såg alldeles nyss. Men av de som vet någonting om global uppvärmning så finns det väldigt många som vill dela med sig av sina synvinklar och som har intressanta idéer kring problemet. What area of the world would you say is affecting the global warming the most? I think that is very obvious. It has to be the developed part of the world because from the period of industrialization, I think at the moment there's about 380 million parts per million of carbon dioxide in the atmosphere. And this is most African states are not industrialized. Some Asian states are not, and South America isn't particularly industrialized. But Central Europe, Western Europe, and Northern America have played a very, very significant role in polluting the atmosphere. And who do you think will get affected the most by the global warming? I think the countries that have the large percentage of the population under the poverty line will be affected the most because adaptation requires finances and resources and technical know-how. And since countries which are not yet developed lack all of these things seriously, then it's going to be difficult. If, for example, Sweden would be affected in the same way as Gambia, I'm suspecting that Sweden is more developed than Gambia. Therefore, Sweden would have more alternatives on to how they should adapt compared to here, where we might need to rely on people from Sweden to come and help us with certain things. Yeah. What effects have you seen so far here in Gambia? Here, I would say, since I was a child, the rainy season used to be longer. It used to be from around May, mid-May, to I think the end of October. But now, it usually starts in around mid-July. If there's any rain in June or May, it's very little. So the rainy season seems to have gotten shorter. I've noticed that from 1970, there's been a significant decrease in rainfall. Okay. I think there's been about a 33% decrease in rainfall generally throughout the country.
Also in terms of temperature, the temperature has also been increasing. Yeah, significantly, I think from the 89, around 80s up to this period. Why do you think people in Gambia doesn't know so much about the global warming? First of all, it would have to be generally because of the education level. I don't know the exact figures, but the population, the percentage of the population that is educated compared to the uneducated is quite low. Yeah, so that's number one. And even amongst the educated people, not everybody knows about global warming or climate change because it's, although it is topical these days because every time you hear it in the news, but some people are just not interested because they don't know how it affects them, how it affects their lives every day. What do you think we have to do to stop a global warming? To stop it, it's going to be very difficult because everybody wants to be developed. I want to drive a nice car, you want to have air conditioning in your house. So the only way we can stop it, in my opinion, is first of all, we have to make everybody understand that this is a global problem. It's for everybody. And how do you think we should make everybody aware that this is happening? By sensitizing them seriously and also trying to make documentaries like what you're doing. I think this is very good because if it's shown around here or in Sweden, it could also give the Swedish people the perspective of how we are living here, how we see climate change. And the more people that know about it, especially policymakers, people who are at key areas in government, then more policies would be enacted and hopefully people would be encouraged to combat it. Also, emission levels need to be dropped. By emission levels, that means that also the industrialization process in developing developed countries has to be cut down. This would be very difficult because this, once the emission levels are cut down, economic loss is going to be expected. And at the moment, the world economic climate is not very poor, but it's poor. Yeah. So I don't think countries would be willing, but that could be a solution. We don't know how to take care of our waste, and the Western world, even if we get something out from them and bring it over here, we don't know how to take care of these things, because handling these things are very important. Because if we have waste where people live around, it's not good for our health, it's not good for the atmosphere, and we really do not know what kind of damage it causes, because we just handle these things and we want to get hold of it, but we don't know what kind of damage it's going to cause to us. But for the Western people, they really know. They are taking care of it and they know the kind of things they use so that they would minimize this there. But I know these green industries too abroad too are a big impact too, because they have big factories that we don't have here. And I know this airborne pollution is something that really affects the atmosphere too. So here I believe it's on both ends. It's just that maybe the Western world knows how to take care of their own wastage, and we here don't know how to take care of it that much. But I believe in sensitizing the people and letting them know what it really is and what it really means, it will really help in reducing this cause effect. Bra bevis på att befolkningen här inte vet hur man tar reda på sina sopor kan man se lite överallt. Här, precis utanför Serekunda, som är största staden i Gambia, ligger den allra största platsen där man slänger sina sopor. Och det man gör är att de gräver ett stort hål och lägger ner soporna där i. Inte så mycket miljövänligt tänkande som du kan se på området här omkring. Det ryker överallt och barn går och letar efter saker de kan hitta i bland soporna helt enkelt. Och djur går och äter i mitt i allting. En riktig sjukdomsspridare. Och inte alls bra för miljön. När man ser en nedskräpning med utsläpp så här konkret och dessutom har vetskapen om att vi i västvärlden släpper ut mycket mer, så känns detta faktum ännu mer skrämmande. Då så, lite härligt solbrända och många erfarenheter rikare är vi nu tillbaka och redo att summera och dra slutsatser kring vår undersökning. Vi kunde ganska snabbt konstatera att vår hypotes stämde överens med verkligheten. Att det är rika länder som släpper ut mest, vet mest, men kommer drabbas minst. Och fattiga länder som inte alls vet lika mycket om ämnet och inte alls släpper ut lika mycket kommer drabbas mycket hårdare. Under vår arbetsprocess kunde vi även dra många fler slutsatser och vi lärde oss mycket mer om global uppvärmning. En av de saker som vi märkte väldigt tydligt var att det här problemet ser helt olika ut beroende på vart man befinner sig i världen. Jämför vi Gambia med Sverige så ser man på global uppvärmningen på två helt olika sätt. Och eftersom man gör det så måste även lösningarna på de här problemen skilja sig åt.
ta Gambia till exempel. Man kan inte säga att folk i Gambia lever mer miljövänligt än oss bara för att de släpper ut mindre föroreningar. Att de släpper ut mindre föroreningar är en effekt av att de inte har kommit lika långt i utvecklingen som land. Grunden till lösningen i Gambia ligger i kunskap och utbildning. Man måste få folket att förstå konsekvenserna av sitt handlande och vad global uppvärmning egentligen är för något. För oss här i västvärlden däremot, som har relativt goda kunskaper inom området, måste då en lösning se ut på ett annat sätt och tas till nästa nivå. De miljöanpassningar som görs idag är självklart ett steg i rätt riktning. Men det vi gör är att vi gör vårt vardagliga beteende mer miljöanpassat istället för att ändra på vårt beteende i sig. De största orsakerna till nedsmutsning och utsläpp finns alltså fortfarande kvar. Och det är vår överkonsumtion och vårt västerländska begärstänk som gör att fabriker går på hög varv och onödiga transporter blir en del av vår vardag. Vi tror att för att nå en lösning på det här problemet måste vi ta ett steg tillbaka och blicka över vad som egentligen bör prioriteras. Kanske måste vi till och med ändra på vår idé om hur ett samhälle ska se ut. Det vi gemensamt måste inse är att global uppvärmning är just ett globalt problem. Trots att problemet kan se olika ut i världen beroende på vart vi lever och vilka förutsättningar vi har, är vi alla en del av det. Vi här i västvärlden har ju den kunskap som behövs för att kunna nå en lösning. Vi måste bara inse att vi måste prioritera det globala samhället framför vår egen girighet och vårt egna begär. I believe if many of people like you, students, you know, have this kind of research, come over and share it with us so that we can know, you know, the advantages and the disadvantages, what we have to do, you know, so that we can save the planet together. Because I know you two cannot do it alone, you know, it has to be a joint and complete, you know, reunion together so that it can be possible, so that you can save the planet as your goal is. And I hope you will achieve that. And we are very thankful for the visit you've come here in the Gambia. You know, it's really been a great time. And we hope you come more so that more of these students will come over and see how it is here. You know, it is a reality. Others are there, they don't know what it really means, you know, because they don't know the impacts and the effects it will incur in the future.